Välkomna till veckans Weimers. Sverige ordförande i EU. Halleluja, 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 halleluja. Känn på det. Men vad innebär det egentligen? Ja, det innebär att Sverige det kommande halvåret är ordförandeland för Europeiska unionen. Att svenska tjänstemän, ministrar, diplomater sitter ordförande och bestämmer dagordningen för tusentals möten, små och stora, i EU. Som ordförande är man även den som ska försöka hitta kompromisser och lösa ut olika knutar. Möjlighet att bestämma dagordningen, leda förhandlingsarbetet och hitta kompromisser ger ordförandelandet möjlighet att styra EUs arbete. Och det tänker jag vore ett gyllene tillfälle för regeringen att maximera svenskt inflytande och leverera viktiga reformer som svenska väljare vill ha. Men det är inte alla som tänker så, utan den här möjligheten kommer troligtvis att förspillas mestadels. Kod blå, vaska välfärden. Gör det nu. Regeringen kommer inte driva svenska nationella intressen, det har de själva sagt klart och tydligt, utan istället agera neutralt och driva gemensamma europeiska intressen. De främsta förespråkarna för en neutral ordförande är presskåren i Bryssel, självutnämnda EU-experter, kommentatorer och diplomatkåren. De framställer det som en naturlag att ordförande inte överhuvudtaget ska driva sina intressen. Men en fråga jag har ställt mig är varför det skulle vara fel för Sverige att driva sina nationella intressen under ordförandeskapet när det ingenstans i EUs regelverk föreskrivs att ordförandeskapet ska vara neutralt. Tvärtom har ordförandeländer ofta tagit tillfället i akt för att maximera sitt inflytande. Frankrike till exempel hade inga betänkligheter att driva sina nationella intressen när de var ordförandeland förra våren. De försökte inte ens ge sken av neutralitet. Exempelvis var ett av deras första beslut att hålla alla möten på franska. Där rätten har de, men det är inte desto mindre ett väldigt stort franskt intresse. Och politiskt prioriterade frågor som strategisk autonomi för EU, vilket i Paris betyder att andra medlemsländer ska bidra med bland annat mer militära resurser för att hjälpa Frankrike säkra sina intressen i deras forna kolonier. Man kan givetvis utnyttja ordförandeskapet. Medan svenskar oroar sig för elräkningen oroar sig media i Bryssel för att Sverigedemokraterna ska lyckas tvinga den svenska regeringen att stå upp för våra nationella intressen. Jag skulle önska att EU-kommissionen, centralistiska parlamentsledamöter, media, vänsteraktivister och intressegruppers oro var befogad. Men tyvärr ligger många av ordförandeskapets aktiviteter utanför tidavtalet. Den nya regeringen kommer, mot Sverigedemokraternas önskan, hålla den socialdemokratiska regeringens löfte om att driva på för EU-gemensamma intressen. Fred, you next! He's not Fred, I am. Honestly, woman, you call yourself our mother. Oh, I'm sorry, George. I'm only joking. I am Fred. Vad som är intressant i det här är att Moderaterna inte bara gick emot Sverigedemokraterna utan även Svenskt Näringsliv, vars chefslobbyist i EU-frågor uttalade i oktober förra året att det är oroväckande att höra de politiker och tjänstemän som envist upprepar att vi enbart ska agera neutrala medlare under vårt halvår. What do you think of Sweden? Sweden was neutral. Neutralitetsförespråkarna menar att Sverige genom att inte driva nationella intressen investerar i någon form av inbillat förtroendekapital i Bryssel. Men faktum är att det här är ganska optimistiskt. Att inte använda den makt man har när man faktiskt har den i hopp om att få större inflytande senare. När man i praktiken har mindre reellt inflytande funkar det inte. En fråga som Brysselpressen ständigt återkommer till är om regeringen kommer driva på förhandlingen om Ylva Johanssons migrationspakt. Särskilt den påtänkta omfördelningen av migranter så hårt som de borde, enligt Bryssel alltså.
Detta är antagligen den viktigaste punkten på ordförandeskapets dagordning. Och här bör centralisterna känna oro. I den här frågan kommer regeringen tvingas göra upp med Sverigedemokraterna. Vi kommer inte acceptera det kompromisspaket som Ylva Johansson, Socialdemokraten, föreslagit och som Moderaternas chefsförhandlare i EU-parlamentet, Thomas Tobé, i stora drag understödjer. Det är en röd linje för oss att ge upp kontrollen över migrationsvolymerna till Bryssel. Vi kommer även försöka blockera andra förslag där regeringen måste göra upp med oss. Exempelvis angrepp på den svenska modellen för löneförhandlingar mellan fackföreningar och arbetstagare som det planerade direktivet om plattformsarbetare, exempelvis. Sammantaget kommer Sverigedemokraterna verkligt inflytande över cirka 40 för oss prioriterade frågor som ska avhandlas under våren. I längden bestämmer fakta på marken den allmänna opinionen. Facts don't care about your feelings. När jag under julen pratade med vanliga väljare där hemma fick jag känslan att EU ganska snabbt håller på att förlora i trovärdighet. Och jag tror att det här kommer att bidra till att det blir svårt för regeringen och dess integrationsvänliga allierade att framställa EU i en jättepositiv dagar. Det är egentligen inte så konstigt givet Europeiska unionens utveckling under de senaste åren. EU-besluten har inte direkt varit ämnade att locka fram svenskt stöd, om man säger så. Den föreslagna massiva höjningen av snusbeskattningen drogs i och för sig ganska snabbt tillbaka, men kan komma tillbaka på förhandlingsbordet redan nästa år. Krav på att skogsindustrin ska binda koldioxid som kommer att ta stora svenska skogsarealer ur produktion kommer kosta många jobb. Minimilönedirektivet hotar den svenska kollektivavtalsmodellen. EUs krav på kvotering av svenska bolagsstyrelser är ett direkt angrepp på äganderätten. Överstatlig skuldsättning kommer att kosta våra barn och barnbarn 150 miljarder och flera förslag på EU-beskattning förhandlas redan. Den svenska politiska kulturen, skräcken att väcka vreden hos er väljare där hemma, har dock tvingat regeringen att göra vissa saker rätt under ordförandeskapet. Istället för att flyga in EUs höjdare för möten på slott på skattebetalarnas bekostnad kommer ministermötena att hållas långt från allmänheten, bland annat i Kiruna som den här gångna veckan. EUs slösaktiga, extravaganta och detaljstyrande sida är ingenting som regeringen gärna vill visa upp. Därför kommer de vanliga byråkraterna att träffas i en konferenslokal, avskalad sådan vid Arlanda. På så sätt kommer allmänheten inte att se och störas av allt för många poliseskorterade limousiner och avspärrade gator. En baksida av det kanske är att det kommer att hålla nere nödvändiga diskussioner om EU och dess kostnader. Möjligen kommer någon EU-höjdare när de besöker Kiruna förstå att man inte kan ha samma politik i soliga Spanien som i snöiga Sverige. Även om den förra kommissionsordföranden Jacques Delors inte fattade detta ens efter att han hade halkat och fallit i en svensk snödriva under ett besök i norra Sverige 1992. Statsminister Ulf Kristerssons första möte som ordförande med EU var ett bilateralt möte med president Macron. Förhoppningsvis lärde sig Ulf Kristersson något om att tillvarata det nationella intresset under lunchbesöket i Paris. Jag trodde aldrig att jag skulle säga det här, men kanske Sverige en dag kan bli lite mer franska. Nämligen att börja driva våra egna intressen. Men du kan vara säker på en sak. Vi kommer att slåss för våra nationella intressen både under och efter det svenska ordförandeskapet.